Ja, men hej på gott folk. Från ett jobb till ett annat. Jag kom precis ifrån Sundbyberg. Jag lirade på Grand Garbo i helgen. Ja, nu är jag på väg mot Hofors. Jag ska hjälpa min fru Maria att filma Pokémon. Jag tänkte att jag kan slänga ihop en liten blogg själv. Jag är ute och filmar och sådär. Ja, som jag sa så ska jag iväg och hjälpa Maria att filma Pokémon-vlogg. Och i förrgår så tyckte jag att jag fick för mig att installera det där Pokémon Go jag också. Men jag tänker inte göra några videor om det. Så här att när vi kom ner till Sundbyberg och skulle hålla på. Ja, då tänkte jag, det är en stor stad så kan man väl testa och köra Pokémon Go. Och sån jäkla tur hade jag att jag hade ett pokéstopp precis utanför hotellfönstret. Så att, ja, där låg jag i sängen och plockade bollar. Jag har 70-80 bollar nu i Pokémon Go. Jag väntar på en ny telefon. Jag har beställt en Huawei P10. Huaweis så kallade flaggskepp. Huawei, det känns för mig som en lågprismobil, men de har ju faktiskt kommit med den här P10 nu som... Jag tror på den. Jag tror den är riktigt, riktigt bra. Senaste tiden så har det inte blivit så jäkla mycket musik. Men det beror ju på att studion är inte riktigt klar. Den... Ja... Vi jobbar på. Vi håller på att fixa till så att det ska gå bra att spela in där. Och jag gjorde det Veronica. Jag visade hur studion ser ut. Men ja, vi måste fixa lite mer där. Just nu ser det för jäkligt ut. Jag håller på att möblera om studion. Så att därför tänker jag inte visa någonting från den just nu. Ja, just nu är det svårt att visa från den. Jag sitter på bussen på väg mot Storvik och sen vidare till Hofors. En annan anledning till att jag inte har spelat in så mycket musik på sista tiden, det är faktiskt att jag har lite problem med ett öra. Jag har nästan ingen hörsel på vänster örat. Jag ska in på tisdag och kolla upp vad 17 det är som har hänt med mitt öra. Men ja, jag hoppas ju på att det är någonting ganska enkelt. Här kommer hon. Burmansgatan. Huvudpersonen i dagens vlogg. Nu ska vi ta filma. Som ni vet så är det ju påsk event idag. Så att nu är dagarna. Så man får dubbelt XP och lite extra när man spelar. Ja, här ser vi alltså hur Dotte är i Hofors, en helt vanlig dag. Vi är ute och filmar Pokémon-video med den där människan som kommer där. Ja, ja, nej, som jag sa så vi åkte till Hofors. Här är det alltså väldigt stängt. Men Pokémonarna, de brukar vara ute i alla fall. I helgen när jag var i Stockholm, i Sundbyberg, då hade jag Pokéstopp utanför fönstret. Så... Låg där i sängen. 5 minuter, sen nya bollar. 5 minuter, sen nya bollar. Ja, som jag sa tidigare så tror jag har 70-80 bollar just nu. Men det beror ju delvis på att jag levlar upp från 10 till 11 också. Ska vi gå in och handla och skita i det här? Ja, nu går vi in och handlar. Här borta kan man handla. Hofors Närköp kan man handla på. Nu går vi in där och handlar. Oh, life and I think I'm
Ut från sparköp och så ska vi gå över till Konsum där vi ska köpa godis, tror jag det var. Nu vandrar vi framåt här. Alltså Hofors har liksom tre affärer bredvid varandra. Sparköp, Coop och sen Ica.